Idag blir guldpriser. Vi ska också prata om hur fysisk brist kan dra upp silverpriset och varför centralbankerna kan tvingas vända på klacken. Titta på det här avsnittet. Ja, nu blir det alltså metaller av alla dess slag, och med mig i studion för att prata om dem så har jag Erik Strand från AIAG Fonder. Välkommen hit. Tackar, tackar. Vi ska prata guld, silver, metaller i allmänhet, gröna metaller och centralbanker. Det är mycket att hinna med. Ungefär den ordningen blir det. Så vi börjar med guldet, som just nu är uppe och nosar på all time highs. Vad är det som driver guldpriset just nu? Alltså just nu så är det ju, ska jag säga, en viss bankor och motpartsrisker i systemet. Så det är ju kortsiktigt det som driver. Samtidigt så ser man ju också att marknaden börjar prisa in framtida räntesänkningar. Och att guld har stått emot så bra under en räntehöjningscykel i sitt pris. Och sen det kommande från Fed är räntesänkningar. När de än kommer, även om det dröjer lite eller inte dröjer, så kommer ju guldpriset flyga. Och det är väl det marknaden många vill positionera sig inför det. Mm. För det är så jag har lärt mig att när centralbanker stimulerar mycket, då går guldpriset upp. Men sista ett och ett halvt, två åren har de stått på bromsen, och ändå har guldpriset stått emot. Hur hänger det ihop egentligen? Ja, precis. Nej, men det är ju det, hur det borde vara. Men samtidigt marknaden försöker ju lista ut vad är det de verkligen gör. Eller vad är det de... Och samtidigt så har vi ju, även om räntan har gått upp, så har vi ju fortfarande en negativ realränta, och det är realräntan som är viktig om man jämför mot guld. Och ska man vara riktigt noga så är det riktningen på realräntan. Så det har bromsat gulds uppgång lite grann. Vi hade ju förut den starka dollarn som bromsade guld lite grann i dollar. Men nu har ju dollarn, eftersom USA börjar toppa och ECB kommer efter, så blir det ju så att euron stärks mot dollarn och dollarn då tappar lite värde. Vilket har gjort också att guld har gått starkt sista tiden. Och det är nu såg vi ju att om vi låg mot förra all time high på 2075. Över natten där så var vi ju över 2075. Och nu har vi kommit ner lite till 2025. Men guld försökte ganska mycket över 2000. Alltså, men nu de sista veckan så har det ju legat ganska stabilt över 2000, mellan 2020, 2030, 2040. Så att, nu kommer vi nog gå förbi på riktigt här. Och när det går över 2100, då tror jag att mycket öppnar sig uppåt. Mm. Och för att förtydliga då, realräntan, det är alltså när du justerar räntan för inflationen. Så länge inflationen är högre än styrräntan, då har vi negativ realränta. Ja, och det har vi ju haft egentligen i alla tider om man tar det i snitt. För att det är det som gör att valutorna blir mindre och mindre värda över tid. Mm. Centralbanker köper guld också. Ja, det är väldigt intressant. Ja. Att man har vi en bild på. Å ena sidan trycker en massa pengar. Mm. Å andra sidan så att säga, själva då, köper guld för att ha som försvar. Och det lärde man sig lite i finanskrisen, att det gäller att stå stark som centralbank när det blir riktigt blåsigt. Och man skulle väl kunna tro att centralbanken är lite rädda för nästa kris. Och då är det lite lustigt att det kanske är de själva som skapar den genom att göra först en bubbla och sen så poppar bubblan själva. Ja. Och så blir det en kris och så måste man stimulera igen. Och som sagt på bilden här så ser vi ju hur centralbanken har varit stora nettoköpare i princip sen finanskrisen. Är det röda nettoköp? Nej, där har vi ju då hur mycket ton, eller där har du ju nettot köpet såklart, och sen har du ju då varje kvartal här nere i de gröna staplarna. Och då ser vi att Q3 och Q4 förra året var de största köpen någonsin. Men även över hela den här perioden har man varit nettoköpare, och Q1 då, som är den mörkgröna som den här är inne på, är det största nettoköpet för ett Q1. Så det är väldigt starka centralbanksköp, och det här såklart förstärker marknaden. Och man kan ju undra lite varför de köper så mycket guld, och därför kanske vi alla borde äga lite mer guld också. Något som också har hänt sista tiden, det är bankoro, och vi har en bild över bankkollapser per år då. Ja, det här är intressant liksom, när man tittar på storleken på de bankerna som har gått omkull, och finanskrisen var ju typ det största som har hänt. Men nu ser vi den här på tre banker då, som har gått omkull med failures. Så är de tre, om jag minns helt rätt, så är de storleksordning 2, 3 och 4 i USA:s historia. Och tillsammans så är de nog större än det som hände 2008. Och då har vi ju några till på fallrepet här, så att det verkar inte bara vara en bank som gjorde något dumt, utan nu verkar det bli ett systemfel, och man ser de här bankerna är väldigt exponerade mot fastighetssektorn, som kan vara nästa problem när det gäller uthyrning, alltså lokaler till hyresgäster och så vidare som står tomma och tappar i värde, och så har bankerna lånat ut till högre värden. Och det kan ju bli nya problem för de här bankerna. Så att, det här blir väldigt intressant att se. Och särskilt man kan ju tycka att det var bra att USA gick upp och vi skyddar alla pengar. Egentligen har de en ganska hög insättningsgaranti på
på 250 000 dollar som är högre än Europa. Ändå gick man in och garanterade pengar över det. Och det var ganska stora belopp man har garanterat. Och... Vad skickar det för signaler? Ja, det är det som är intressant. Okej, det är skönt att de räddar systemet, men kommer de göra som alla banker? Vad är det de garanterar med? Alltså insättningsgarantifonden. Kanske i Europa man närmar sig 2-3% av det man har garanterat i det kapital man har. Och i USA kanske de är på 3-4%. Så man har ju inte de pengarna. De garanterna finns ju inte. Då måste man typ trycka pengar för att garantera, men då blir de ju mindre värda. Så att frågan är, garantin kan ju bli ifrågasatt. Den låter ju väldigt bra, men är den verkligen där om det blir ett systematiskt fel? Så, och banker är ju, banker har ju inte alla de pengarna som vi ser på kontorna, utan de omsätter ju 10 kronor blir 100 kronor i banksystemet i princip, vilket gör att det får inte hända att alla tar ut pengarna samtidigt. Och det har varit ett problem i USA att bankerna har velat tjäna pengar, så man har gett väldigt lite ränta till sina bankkonton, 0,5% kanske, 1%, och sen har du kunnat köpa korta statspapper med 5% ränta och ingen risk. Och det är klart, då när kunder flyttar pengar från bankkontot till de här korta räntepapperna, då blir det ju som ett uttag. Det blir ju som en bankrun. Mm. Och det är ju det som har hänt, och då har inte pengarna, bankerna pengarna, och då får vi problem. Så att, och skulle bankerna då börja höja räntan till oss investerade kunder, då skulle ju deras marginaler sjunka, och det kanske inte blir så bra för bankerna då. Så att lite har de skapat problem själva genom att inte följa med räntan upp och ge det till oss kunder, utan det är bara bolåneräntorna som följer med upp, inte insättningsräntan. Så att, ja. Men visar det också faran när en räntehöjningscykel blir för snabb och intensiv från för låga nivåer, att det blir den här typen av följdsjukdomar på vägen då? Ja, det är där på något sätt centralbankerna gör. De tycker att de gör rätt såklart, men vi kanske tycker att de gör ganska mycket fel, och det är att de går alltid för långt. De sänker för länge, de höjer för länge. Och det är för att de vill ha en anledning eller ursäkt för att byta riktning. Och i det här fallet då, så kommer saker först gå sönder. När tillräckligt mycket saker har gått sönder, då kommer de säga att vi måste sänka. Det är inte att de vill sänka, utan vi måste sänka för att fixa systemet. Och det här är ju en del, och som sagt, inom fastighetssektorn kommer ju nya delar. Och bankerna tål ju inte för stora förluster på bank eller utlåning till fastighetssektorn. Så att vi närmar oss den punkten, men jag tror att de vill ha ursäkten. Mm. Bara för att återknyta lite grann till det där vi såg om bankstrulet. Har det, tror du, den här bankskaket, har det synts något i guldpris och efterfrågan på guld? Ja, men det stöttar ju guldet. Alltså det som är unikt med guld är ju att du har inte en motpartsrisk. I alla utlåning när du gör obligationer och lånar pengar så har du en motpartsrisk. Du kan få ränta som är bra, men försvinner motparten så har du inga pengar tillbaka. Så att det är ju gulds styrka. Så att, absolut, men i längden ändå så är det viktiga för guldpriset, det är hur mycket pengar som trycks, hur mycket skulder vi skapar, alltså hur det växer. För då blir ju värdet på varje enhet pengar mindre. Vi går vidare till silverpriset. Jag vet att många brukar referera till, i alla fall prismässigt, som guld på steroider. Och det har ju också gått starkt, det priset. Och här påtalar du gärna ofta att vi är på väg mot en fysisk brist. Mm. Hur är status där? Ja, det är där. Alltså, det är väldigt tajt. Och det som är intressant är, man kan aldrig förutspå exakt när det sker. Men det som gör om guld, 90% handlar om investering, 10% går till high-tech. Men vi kan inte göra en mobiltelefon eller bil eller rymdskepp utan guld. Så vi måste ha guld i all high-tech. Men nu använder vi ganska lite, 10% av det. På silver är det 50%. Så 50% handlar om investering monetärt. Alltså silver har ju varit pengar längre än guld, eller mer perioder än guld till och med genom vår historia. Silverdaler. Ja, precis. Men så har du den industriella användningen av silver. Och silver är den råvara som används i näst mest flest applikationer. Efter olja så är det silver. Men du använder väldigt lite. Och du kan inte, som sagt, göra bilar och solceller utan silver. Och det finns inga lager. Vi närmar oss en fysisk brist. Och får en fysisk brist så blir det värre än halvledare. Alltså priset skjuter rakt upp. Och vi tror att vi är där. Det ser ut som om man tittar på det. Men exakt när det sker, eller exakt när de stora biltillverkarna vill köpa före de andra, det blir en tävling då, snabbt att försöka ha ett lager, för annars står banden stilla.
Men då kommer det bli riktig fart på det hela. Men varför producerar man inte bara mer då, när det är någonting mot brist? Det finns ju, borde ju finnas ekonomiska incitament. Det är svårt. Ja, det ena är att det är svårt att hitta idag. Bolagen vill inte investera så mycket, ta de riskerna. Det tar 15 år att få en gruva att vara i produktion. Lång tid. De har blivit mer tänka mer på aktieägarna så att det inte blir för så att säga, jaga för mycket exploration, alltså prospektering och börja nya gruvor. Och sen så är silver oftast en biprodukt av någon annan metall. Alltså du letar sällan efter silver specifikt. Nej, de stora största bolagen, de som har mest i vikt utvinning av silver har silver som en biprodukt. Så även om silverpriset, de skulle kunna tjäna mer för att silverpriset har gått upp, så kommer de kan inte bryta mer av allt bara för det. Och det är därför i vår fond, Silver Bulletfonden, vill fokusera på de som har, som är på engelska primary, primära silvergruvbolag. För det är de som kommer kunna ha ett fullt incitament att försöka öka produktionen, möta den. Men det är inte så lätt det heller. Men det är de som kommer få mest effekt så att säga, på sina balansräkningar när silverpriset går upp jämfört med de kanske eventuellt största producenterna i världen för att de har så mycket annat. En annan fråga när det gäller just guld och silver. Vad är fördelen att handla med fysiska ädelmetaller jämfört med det man brukar kalla för pappersguld och papperssilver? Vi brukar ju säga så här att när vi pratar fysiskt, det finns två sorters fysiskt. Fysiskt i handeln, som man kanske många tänker som fysiskt, men det är ju det du kan köpa i mynt eller små tackar eller vad du vill ha, som du kanske har hemma eller trädgården eller någon annanstans, var du nu än har det. Men det ser vi mer som en yttersta försäkring. Alltså, det är inte bra att köpa och sälja det. Det blir mycket kostnader, extra kostnader runt det. Men det är alltid bra att ha i det värsta scenariot, ungefär som husförsäkringen, om det skulle brinna. Det kommer du troligen aldrig göra, men man vill ändå ha det. Men sen om man börjar investera lite större belopp så är det mycket smidigare att göra det via sin plattform. Och då, då gäller det att välja rätt instrument, tycker vi. Och då ska det finnas allokerat fysisk skuld bakom produkten. Det finns produkter som inte har det. Och då börjar man ta motpartsrisk. Vilket innebär det? Ja, alltså det vill säga att om det är en bank eller någon som har gett ut en produkt där du får avkastning för silver men inte de har silveret. Ja, så länge banken finns så får du ju den avkastningen. Men om det skulle hända någonting med banken så finns ingenting. Det är en onödig risk. Den kommer troligen heller aldrig inträffa. Men det är en onödig risk om du kan ha en instrument som har det fysiska allokerade guldet. Så där är den. Sen finns ju det som är COMEX, den amerikanska råvarubörsen. Och där är ju också bara, där är det inget fysiskt på det sättet, men där går det alltid någon lång och någon kort som nättar ut varandra. Men det är ett annat spel där, så att det är lite mer än bara fysiskt och papper. För papper betyder, bara för att det är liksom på din depå så behöver det inte vara pappersskuld, utan det beror ju på vad som är bakom den produkten. Mm. Och vad gäller just COMEX, det kom ju fram att en amerikansk storbank hade blivit fällda, fick böter för spoofing som det heter, alltså när man lägger en order som man sen drar tillbaka. I syfte att liksom... Ja, nej, men det är flera banker till och med som har... Flera banker. Och det har de ju blivit inom flera områden. Det är inte bara inom ädelmetaller, utan det har de ju blivit inom elektricitet, valutor, räntor. Och det är väl ett spel där de försöker maximera sina intäkter. Och spoofing är ofta ett redskap att störa, att få andra aktörer att börja sälja. Det gör att de här storbankerna som har gjort det, de har gått kort uppgångar, vilket har bromsat. Så priserna borde vara högre, men de har bromsat uppgången, samlat på sig korta positioner. Sen har de lagt ut stora säljordrar och då har ju andra då börjat sälja för det bryter igenom de här 200 dagars snitt eller 50 dagar. De har gjort det precis när man börjar närma sig där, får ni det där. Och då har trendföljande fonder som har gått långt uppgången och så går det här bryter priset igenom de här snitten. Då säljer de och då har de här samma storbanker som i kort köper. Mm-hmm. Så i alla nedgångar så är det de här storbankerna som är där och plockar upp alltihop. Och det här har ju gjort att de har tjänat pengar på det här. Men vi ser ett slut på det, för den bank som du nämnde där som har fått stora böter ser ut att vara fysiskt långa nu och att de har smålurat en annan bank att gå kort. Att de börjar lura varandra, fiskarna, så det finns alltid en större fisk. Men att vi närmar oss slutet på den här resan och det skulle få priserna att bli mer fria och också vara en möjlighet att komma in idag. För utan detta så tror vi att priserna har varit klart högre.
Så om man ser det positiva är det så att tack vare det så kan man komma in på en ganska låg prisnivå nu och få en engångs extra avkastning om det där tar slut då. Mm. Lite Paradise Hotel-känslan när de lurar varandra. Så. Ja, men så blir det. Vi gillar att ta över varandra och köpa varandra för en dollar eller pund eller vad det nu är. Det är roligt. Ja. Vi går vidare till metaller i allmänhet. Ni har lanserat en ny fond som investerar i alla möjliga metaller. Och då blir jag, tänker jag, så här, men tajmingen där och vara exponerad mot koppar, järnstål som man tycker är konjunkturellt påverkade metaller rätt in i vad som många spår är på väg att bli en lågkonjunktur. Ja, det kan man ju fundera på om det är helt rätt eller inte. Men för oss är det så att våra andra fonder är ändå ganska nischade, fokuserade på någon form av metall, om det är silver eller guld. Vi ville ha en fond som fångar upp alla metaller, för alla metaller är ju väldigt intressanta av lite olika anledningar. Och då blev det Essential Metals, AUAG Essential Metals, som är både då industriella metaller och de metaller som kanske behövs i den gröna omställningen. Så det är brett en råvarufond med bolag, men som inte har olja och gas och inte har livsmedel och boskap. Så vi ändå, men ändå alla metaller, så att alla kan känna att okay, men det är lite stabilare, kanske lite säkrare. Och smeknamnet är Dr. Copper. Och det är ju ett begrepp för konjunktur, att kopparpriset brukar liksom visa vart konjunkturen ska. Sen tror inte vi så mycket på en riktig lågkonjunktur, utan vi tror ju på att tillräckligt mycket i systemet har gått sönder. Centralbankerna kommer ut som White Knights, vita riddare, och räddar systemet igen och liksom får applåder för det. Och om inte annat så kommer stater också börja stimulera, för att det är inte många politiker som överlever tuffa recessions. Alltså vi tror att det blir väldigt, väldigt kortvarigt och att marknaden snabbt börjar ana räntesänkningar, stimulanser och att man håller konjunkturen igång. Men kan de det även om inflationen är hög? Jag tror att de kommer att släppa inflationen. De ger upp och får ner den? Ja, jag tror också att räntan är inte rätt redskap för att få ner inflationen. För att vi har haft en inflation som är låg för att vi under 30 år har producerat billigare genom att flytta arbeten från väst till mindre länder nära väst, men som är inte riktigt västländer. Och sen så har vi flyttat det längre och längre ut bort till Kina. Och sen blir Kina för dyrt, så blir det Vietnam och så blir det något annat som är ännu billigare. Men det är slut där, liksom. Det är bara vatten sen. Och det gör att saker kommer bli dyrare att producera. Och samtidigt så ser vi då i Kina och Indien att medelklassen blir större, har mer pengar. Och i slutändan kommer de ju i den enorma volymen av människor och pengar börjar konkurrera om samma saker, och det är ju världsmarknadsprisen då, att det kommer också driva på en inflation. Och att höja räntor för att vi i väst ska typ konsumera mindre, det tror inte vi biter. Så att man är nog en liten rävsax här och kanske får acceptera en högre inflation. Mm. Vad gäller metallerna då, så tänkte jag också att vi skulle kika på metallbehovet i en elbil, som är rätt intressant. För jag undrar, när man tittar då och jämför här, konventionell bil 33,8 kilo metaller, 206,9 i en elbil. Och elbilsförsäljningen väntas ju öka. Kan man möta den här efterfrågan? Går det? Det är tufft, kan man säga, eftersom det tar lång tid att starta nya gruvor och vi kommer se brister. Sen kommer ju såklart med högre priser så ökar ju intresset, incitamenten att ta fram de här metallerna. Och det vi ser här är ju vad vi tycker om, särskilt av de här olika nya metallerna, så vi tycker om koppar. Det har ju funnits mycket. Det var ju en större andel förut, men i kilo så blir det ganska stor skillnad när det ska upp till så mycket, alltså dubbelt eller två, tre gånger mer koppar. Litium är ju jättestort också då, som ska upp mycket mer, och lite andra metaller. Men det finns en viss osäkerhet om man säger om litium till exempel, att det kan vara lite lättare att hitta nytt utbud. Och du kan ju också kanske skapa nya tekniker när det gäller batterier, och du kanske inte behöver litium lika mycket plötsligt. Medan koppar är ju det som leder el och elektricitet och värme. Det går inte att ersätta. Det går inte att ersätta på det sättet. Och koppar är det som leder el och värme bäst efter silver. Silver är lite bättre, men det är lite för dyrt, så man använder koppar. Och koppar och silver används ju liksom i solceller, om det är elbilar, vindkraftverk. Du ska ju leda den här energin överallt. Och den gröna transformeringen är ju en elektrifiering till stor del. Så att, sen kan man vända på det att okay, det behövs mycket metaller, men det som är kul med metaller, det är ju att de är återvinningsbara och dess funktion, egenskaperna, är samma efter varje återvinning, så de tappar inte någonting.
Och när vi bara har det här så kan vi alltid hela tiden återvinna. Så det är väldigt en cirkulär ekonomi jämfört med man eldar olja och gas som så att säga, försvinner ut i luften. Så att där är det intressant med metaller också, just egenskaperna. Då. Men elektrifieringen, då är det metaller som gäller. Och koppar är lite stabilare än till exempel litium. Då. Tack så mycket för att du kom hit, Eriksson. Tack. Och det var allt vi hade att bjuda på i dagens avsnitt. Men vill ni ha mer snack så kan ni gå in på Instagram. Där hittar ni oss under namnet EFN Aktiekoll. Och om du har tittat via Youtube, prenumerera jättegärna på kanalen. Ta hand om er så ses vi igen. Hej då!